Jag vill bara rätta till den historiebeskrivningen som Betty Malmberg håller upp här. För att 2006 så höjde vi studiemedlen med 300 kronor. Och det är något som vi från Vänsterpartiets sida inte tyckte då var tillräckligt. Men naturligtvis välkomnar vi varje höjning, även den här höjningen som kommer nu. Problemet med den här höjningen, om man ska hitta något, det är att lånedelen för första gången ökar och bidragsdelen minskar. Vilket jag inte alls begriper varför. Den här parlamentariska utredningen, den enda parlamentariska utredningen som regeringen har tillsatt, hade en rad bra förslag. Tyvärr har vi inte sett särskilt många av dem. Vi har sett dåliga förslag där man vill villkora studiemedlen. Men vi har inte sett förslag om till exempel deltidssjukskrivning. Den utredningen presenterade, det förslag man hade där var dessutom 700 kronors höjning av studiemedlen. För egen del eller för Vänsterpartiets del så vill vi höja studiemedlen med 688 kronor. Precis som vi har sagt så hade vi ju tillsatt en studiesociala kommittén har fått till att studiemedlen blev högst med 400 kronor och den kunde finansiera flera avtal som är studiesociala kommittén, alltså med 430 kronor. Jag har full respekt att man vill höja studiemedlen. Jag tycker att det är väldigt så dumt att statlig utbildningssätt behövs högst 400 kronor som sen måste det sig ner så att allt i all politik, högskolepolitik, ekonomisk politik så måste ekonomiska kalkylerna till slut att gå ihop. Vänsterpartiet brukar lova allt i alla att det funkar inte. Jag har en fråga som också har att göra med studenternas situation, närmare bestämt antagningssystemet, där en av vår nyministers, eller nu är nio, men när han var ny högskoleministers första åtgärd var att tillkänna att man ska avskaffa den positiva särbehandlingen i antagningen. Hur ser till exempel Vänsterpartiet på detta? Problemet är ju att regeringen i det här fallet faktiskt har helt missuppfattat vad det här handlar om. Tobias Krantz, när han pratar om positiv särbehandling så pratar han hela tiden om kvotering. Han är emot kvotering, men det är inte det det handlar om här. Utan positiv särbehandling, vilket innebär att vi lika meriter som medlemmande underrepresenterade könet. Jag tycker att det är synd att man nu tar bort det. Om det var så att det fanns någonting som där det fallerade, där det var misslyckat att man gjorde fel eller något, så tycker jag man istället borde gått in och rätta till det. Inte på det här sättet nu, helt kort det. Därför att annars så, det kommer inte heller några nya förslag på hur man ska minska dels de könsbindande valen, men också alltså, hur ska man rädda rekryteringar på det här området, på de olika utbildningarna. Där det finns en del riktigt väldigt kvinnodominerade utbildningar och andra väldigt mansdominerade utbildningar. Där kommer regeringen med noll förslag på hur man ska bryta det. Betty, jag tror, det håller inte med om det här. Nej, det gör jag inte. Först vill jag bara säga då att okej, jag tar tillbaka. Jag är i stridens ambitioner här, så att om det var så med studiemedlen så tar jag tillbaka det. Jag har absolut ingen anledning att vara med någon osanning. Men när det gäller det här med den positiva särbehandlingen. Jag skulle vilja be Rosanna Dinamarca möta de tjejer som har ägnat flera år av sitt liv för att höja sina betyg. Man har pluggat på folkhögskolor, för det var i princip den kategorin som ju många gånger straffades ut. Och sök till veterinärprogrammet. Ett program på fem års studier framför sig. Och man har satsat, man har gjort allt man kunnat för att få de högre betygen. Men man har en slumpgenerator som egentligen hade kunnat säga till dem här att det är ingen idé att ni gör de här satsningarna, att ni har de ambitionerna. Därför att ni kommer ändå bli bortsorterade. Därför att vi ska ta in killar. Se dem i ögonen och berätta det du säger just nu. Det är inte schysst. Alltså då är det, jag avskyr